Här kommer en hälsning från Furubackskyrkan. Jag heter Lotta Sadiki och har äran att förmedla den här hälsningen till dig. Jag tänkte börja sjunga en sång från psalm 130 som jag har tolkat och tonsatt. Som heter Jag väntar på Herren. Jag väntar på Herren, min själ den väntar. Jag väntar på Herren och jag hoppas på hans ord. Jag väntar på Herren och min själ den väntar. Jag väntar. Jag väntar på Herren. Jag hoppas, jag hoppas på hans ord. Ur djupen så ropar jag till dig, Herre, hör min röst, hör mitt rop om hjälp, hör min bön. Du min Gud, om du skulle räkna all vår synd, Herre, vem kan då bestå? Jag väntar på Herren, min själ den väntar. Ja, jag väntar på Herren och jag hoppas, jag hoppas på hans ord. För hos Herren så finns det nåd att få, och hos honom där finns förlåtelse. Hos Herren så finner vi vårt hopp, och hos vår Gud där finns befrielse. Så därför så väntar jag på Herren, min själ, min själ den väntar. Jag väntar, väntar på Herren och jag hoppas. Jag hoppas. Jag hoppas på hans ord.
Psalm 130 är en psalm där författaren verkar befinna sig i en svår situation. Och psalmen börjar med strofen att ur djupen ropar jag till dig, Herre. Och Herre, hör min röst. Lyssna till mitt rop om nåd. Något svårt och ångestfyllt. Men som författaren väljer att vända sig till Gud med. I vetskapen om att Gud är den enda som kan hjälpa. Men det stannar inte vid den här bönen. Utan det fortsätter med att jag väntar på Herren. Och min själ väntar. Och jag hoppas på hans ord. Min själ längtar efter Herren. Mer än väktaren efter morgonen. Mer än väktaren efter morgonen. Man berättar inte bara om problemet för Gud. Utan den här väljer också att förtrösta på Gud. Att vänta, det innebär inte bara att sätta sig ner och luta sig tillbaka i en fåtölj och cyniskt se, ska Gud göra någonting? Ska Gud gripa in? Utan det är en visshet, en förväntan. En förväntan på att Gud ska göra det han har lovat. Att Gud håller sitt ord. Vissheten om att den Gud som har hjälpt tidigare kommer göra det igen. Men psalmen slutar inte i den här förväntan. De sista verserna vänder sig till folket. Inte bara till Gud. Och i vers 7 och 8 står det att Israel hoppas på Herren. För hos Herren finns nåd. Full lösen finns hos honom. Han ska friköpa Israel från all dess synd. Vi kan befinna oss i en jobbig situation. Och då får vi vända oss till Gud. Och lita på att han ska hjälpa oss. Att ha en förväntan på vad Gud ska göra. Men sen får vi också vända oss som den här till folket. Och säga att vänta på Gud, hoppas på Gud. Och det vill jag uppmuntra er med. Och min hälsning till er blir därför Furubackskyrkan, Barnarp eller Sverige. Vänta på Gud och hoppas på honom. För hos Gud finns det nåd. Hos Gud finns det förlåtelse och befrielse. Och bara i honom finns vårat hopp. Vi ber en bön. Tack Herre för att vi får komma till dig med det vi bär på. Att vi får komma till dig i bön. Och lita på att du är den du säger dig vara. Att när vi kommer till dig så närmar du dig också oss. Tack för att vi får stå eniga som församling. Även om vi inte kan vara på samma plats. Så är vi ändå eniga inför dig. Tack för att du lyssnar till den bön vi ber. Amen. Så önskar jag dig Guds rika välsignelse.